Jaha, då var jag tillbaka här. Äntligen tillbaka på krossen. Det var ju ganska länge sedan nu. 5 månader sedan jag laddade upp senaste cross-videon. Så jag är lite ovan och grejer. Fortfarande lite snö och ganska blött kvar, men... Men ja. Här är någon som har dumpat sin betong. Så att det ligger ett stort betongblock här. Gud vad coolt. Så det var en bra bit över en månad sedan jag laddade upp någonting. Tror det är 1,5 månad sedan. Men nu börjar det ju bli bra väder igen. Så nu borde jag väl kunna hålla lite bättre uppladdningsschema. Sen senaste videon jag laddade upp så är det en ganska stor sak som har hänt. Jag har köpt en bil. En BMW såklart. En BMW F31, alltså en touring från 2019 den här. En kombi alltså. Kan väl slänga in en liten edit på den här. Jäklar, vad lera. Någon som har käkat en macka. Jag är lite rädd för att åka i det här. För det kan vara djupt under. Det brukar vara lite av en grop där. Eller inte grop, det brukar vara ett dike. Just det, jag har nya fotpinnar. Det hade jag glömt av. Ja, jag har bra grepp i alla fall. Där är det snö. Det är det här som är lite tråkigt när man kör första gången på året. Det är fortfarande ganska mycket snö eftersom att man är ivrig att ta sig ut. Eller det är inte snön som är det jobbiga, det är isen. Nu
som händer här uppe då? Är det folk där uppe? Ja, oh, där borta är det folk. Så det jag har gjort på den, än så länge, är att jag har dragit på en frontläpp från Schmiedmann och en diffuser från Schmiedmann. Och sen såklart standard BMW-modifikation, svart grill. Och svarta M3 backspegelkåpor. Så jag tycker den ändå har fått ett ganska schysst stuk nu. Men det ska bli bättre. För jag ska dra på 20 tums fälgar. Sänkan några millimeter, typ 40 eller något sånt. Så köper man coils och så sänker man hur mycket man vill. Men nu när ni vet att jag har köpt en bil och så, kan jag göra lite videos och så. På bilen. Känns som att man kan möta någon ute nu. När det är så här pass fint väder då. Upptorkat och grejer. Så det är lite läskigt runt såna här svängar där man inte ser. Men det är ju bra kul att köra. Där åkte jag upp första gången som jag filmade en video på den här. Och då såg videokvaliteten ut så här. Vänta, högt. Jag är typ slut på soppa. Det är ju bättre kvalitet nu på mina videos, måste jag säga. Då fick jag även slut på bränsle, så då fick jag gå med han härifrån hem. Jäklar vad högljudd den kändes. Kändes som man lät mer nu än vad man brukar. Så man tar en sväng på isen. Tror inte det. Och man känner att det är ovant i fingrarna. Det blir helt slut i armarna, eller i händerna och armar. Ja, verkar gå rätt bra nu.
Men nu är det också så här lite halvkallt. Jag tror det här kanske är 12-13 grader. Jäklar vad jag känner i händerna. Okej, jag håller i styret som att mitt liv hängde på det. Jag är lite sugen på att uppgradera kamera till en Hero 11, tror de heter nu va. Om ni ska göra sådär, släpp inte på gasen när bakhjulet ska över. För då kan man nog bli och flyga lite över framhjulet. Helt slut. Okej. Jag tror att det börjar bli slutet på den här videon. Varför håller min röst på? Låter inte ens som vanligt. I alla fall. Det här börjar bli slutet på den här videon. Gillar ni den? Tryck en liten like. Gillar ni bilar och fotografi och krossar? Följ mig även på Instagram. Och ja, prenumerera gärna, dela och sen, aj, kör en huvudpinne. I alla fall, det var därför den här videon. Hej då!